Hej och välkomna till simhallen på Rimnäsområdet. Jag heter Anders Emilsson och är projektledare för det här projektet. Ja, hur går det just nu med Rimnäsbadet? Det går väldigt bra. Just nu håller vi på med att lägga tak. Vi har börjat här bakom oss med att lägga tak över entrén, receptionen. Sen så gjuter vi väggar för bassängerna. Så att nu börjar man se att det blir ett bad utav det. Vad är nästa stora steg i byggprocessen? Nästa steg det blir att vi ska börja med fasaden utvändigt då, med det systemet. Det ska bli skivor på då, svart och vitt. Det ska vara frost, Rimnäs. Så att, det är nästa stora steg. Hur går det annars med leveranser med mera? Följer ni tidsplanen? Vi följer tidsplanen med det läget som vi har i världen. Vi har säkrat upp en del leveranser och vi får vissa leveranser väldigt tidigt. Bara för att vi ska vara säkra på att vi kan bygga detta i tid. Så du tror att Uddevallaborna får sitt bad i utsatt tid och kan få doppa sig? Ja, det tror jag. Det ser bra ut.